Hey guys, welcome back to Bambi TV. Guys, we'll be reacting to Swedish comedian Johan Glans with changes of party. Are you gonna first time checking him out? I know crazy Swedish comedian. Guys, let's get speaking to that. Slatt. Nu efter förra gången jag var på Stockholm Live så några dagar efteråt så kom det fram lite folk till mig på stan. Och sa, det är du från Stockholm Live. Och så sa de allihop samma sak. De sa, fan vad kort du är. Du ser längre ut på TV. Och det, jag vet inte, vad vill man att jag ska svara där? Liksom, förlåt, jag ska bättra mig. Men jag är en liten räka. Det är jag. Jag önskar att jag hade mer liksom pondus. Jag önskar att vara en sån människa när jag kom in i ett rum att alla bara han är här. Jag är som Darth Vader. Fy fan, varenda gång han kommer in i ett rum så har han en lång svart mantel som fladdrar efter sig och så spelar de den där musiken. Du vet den dom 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 dom. Så skulle jag vilja ha det. Jag vet, en vanlig dag, man kommer in på pressbyrån så dom, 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 dom. Hallå, en festis. Tack ska du ha. Dom, dom, dom. Men folk kan stå kvar så, vem fan var det? Folk kan stå kvar, vilken kille! Men jag trodde han skulle vara längre. Det trodde jag. Jag tror det var. Är det någon som har hört min Darth Vader-imitation? Ja, bra. För att jag har gjort den ungefär 150 gånger. Jag tänkte jag ska pensionera den ikväll. För er som inte har hört den. Ni kan göra det här hemma. Allt ni behöver är en tillbringare och mycket fritid. Okej. The force is strong with you young Skywalker. Obi-Wan has taught you well. Ja, det blir inte bättre än så, men det är min andra favoritfigur i Stjärnornas krig, det är Chewbacca. För jag tycker han är så jävla intressant för att hela hans språk, det är egentligen bara ett enda läte. Hela hans språk, det är bara men de andra förstår vartenda ord han säger. De är bara helt med på noterna. Han säger och folk, va? Har precis han Leia blivit kidnappad? Och förd till Jabbas palats på ökenplaneten Tatooine. Han säger, och kaffet är slut, herregud. Tack. Jag har börjat märka en del ålderstecken på mig själv nu på sistone som verkligen skrämmer mig. Jag var inne i affären häromdagen och skulle köpa godis. Så kom jag ut med en sån här påse Werther's-karameller. Det är som gubba-godis. Jag bara, vad fan, när hände detta? Va? Vet, steget därifrån till bröstkarameller, det är jävligt gott. Och jag började bli sådär förtjust i kaffe och kakor på ett sätt som jag inte var för. Du vet, jag blir sådär glad i hjärtat om någon har med sig vetebröd. Jag blir liksom, vetebröd? Ja. På en torsdag? Ja. Idag var det fest. Och tårta. Du vet, jag har börjat fråga, när jag är på fester, jag har börjat fråga efter tårta. Så blir det tårta? På begravningar. Blir det tårta? Jag bor i Stockholm, jag trivs jättebra. Jag tycker Stockholm är en jättetrevlig stad. Det enda jag saknar här uppe, det är djur. Alltså hästar och kor och sånt där. Nej, men det finns ju ute på landet och så. Vill man se en ko i Stockholm, då får man åka in till Skansen. Men det är inte samma sak. Vet du, de korna där, det är sådana jävla citykor. Nej, men de har en attityd. De bara glor på en så. Och de råmar inte ordentligt, de bara... Mu. De tror de är något. Och jag märkte också sen jag flyttade hit att det finns en del ord betyder inte samma sak här uppe som nere i Skåne. Som grina. Jag är uppväxt med att det betyder skratta. Man skrattar riktigt gott. Här uppe betyder det gråta, eller hur?
Ja. Första gången någon sa så till mig: åh gud vad jag grinar när min hund dog. Din sjuke jävel! Du ska inte ha djur. Du ska banne mig inte ha. Ett annat ord, Coca-Cola. Nere i Skåne så har vi alltid en koka. Här uppe säger man en cola. Första gången jag kom in på McDonalds och sa: hallå, jag vill bara ha en koka. Nu är hon tjejen i kassan och bara: mu? Nej, så. Jag vill ha en koka. Jag vill ha en koka. Jag hade lika gärna kunnat komma in och säga: hallå. Ingenting. Och jag var så dum så jag gav mig inte. Jag stod så här: en koka, tack. Till slut så var det en kille bak vid pomfritten som skulle hjälpa mig. Så han sa: jag tror han vill ha en kaka. Och jag sken ju: oh, en kaka, ja tack. På en torsdag. Ja. Har ni tårta? Jag har redan planerat mitt drömbröllop. Jag ser framför mig att det är en fin kyrka. Och så min brud kommer gående. En vit klänning med en lång vit slöja. Två flickor går och håller den. Och spelar de brudmarschen. Vet ni, dam, dam, dam. Och sen slår den om till dam, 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 dam. Och så kommer jag in med en lång svart mantel. Som hålls av två wookies. Och det är prästen är en sån här liten jävel som säger: marry this woman you will. Yes. Och då ska jag chocka hela kyrkan med såhär: no, I am her father. Okay. Tack för att du lyssnade på mig. Tack för att du lyssnade på mig. Guys, I really don't understand. What is wrong with you eating cookies on a Thursday? Yes, I don't think you really eat cookies any time of the day. I feel a problem. But I really had issue with a cow having an attitude. Like, why would a cow be acting like a Gen Z? No. That's really good to me, guys. I feel he is an amazing comedian and I really want to come up with comedy. Guys, if you have any recommendations, please leave me a comment section. Just like, share, subscribe, and I'll see you next time, guys.